Mycket! Som ni märker så har vi lite tekniska problem. Det rundar som satan. Som jag tror handlar om att ligga. Men jag vet inte. Jag bara går på vad låten heter och så jag tittar på videon på YouTube. Det är en fantastisk video. Med en låt som... Är det någon som känner till Rat? Ja! Är det så? Ja! Fan, det är underbart, vi ska köra en låt med Rat faktiskt. Ska vi köra? Ja! Den här låten heter Lay It Down! I know you do want me.